Så där. Nu är det äntligen vinter. Och med vintern så kommer nästan alldeles säkert ett elavbrott hemma hos oss. De senaste 4-5 åren så har det varit ett längre elavbrott varje vinter. Det brukar vara några timmar. Och då blir allting svart. TVn stängs av. Internet fungerar inte. Och mobiltelefonen, den brukar fungera någonstans mellan 5 och 15 minuter. Så även fast jag har då full täckning så går det inte att ringa. Mobilmasten klarar inte av alla de som vill ringa och säga att nu har vi elavbrott hemma eller när kommer elen tillbaka. Så är det att leva i ett högteknologiskt teknikberoende samhälle. Tekniken fallerar när elen försvinner. Jag ska försöka mig på en översikt här av olika kommunikationssätt som man då kanske kan tillämpa i samband med kris eller katastrof. Så till att börja med, om vi tänker oss då högteknologiska lösningar, det är sånt där vi är beroende av en tredje part. Alltså du och jag kan inte prata utan att det är en tredje part involverad. Till exempel telefoniföretaget då, eller internetleverantören och så vidare. Och i alla de fallen så är det elberoende. För även om en mobilmast har batteribackup så skickar den vidare samtalen i marken då via fiber. Och i det här fibernätet så finns det en massa olika noder. Och allt det här är beroende av el på olika ställen. Så det är ju då ju fler ställen som är elberoende desto mer sårbart blir det ju hela systemet. Ja, hur är det med fast telefoni då? Jo, från början så var ju all fast telefoni på koppartråd. Och den hade ju då egen elförsörjning. Och den har fortfarande egen elförsörjning lokalt. Så om du har ett telejack kvar i din bostad och det är inkopplat så har du en 50 volt ungefär i det. Och det kommer från din telestation. Men sen när det ska från en telestation då och vidare så går det förmodligen via fiber. Och det är ju också då elberoende. Och det är möjligt att många delar av de här har ju då batteribackup. Men det är fortfarande så att det ska till rätt mycket elkraft eller reservkraft för att det ska funka hela vägen. Och sen om vi då tar företagsväxlar som idag i princip uteslutande har fiber. Och de kräver också elkraft för att fungera. Så jag menar, bara för att du har el i din telefonapparat hemma så innebär inte det att du kan ringa vart du vill om det blir strömlöst. Om det blir ett omfattande och långvarigt strömavbrott. Det kan mycket väl vara så att någonstans på vägen så finns det inte ström. Eller dit du vill ringa, där är det strömlöst också. Ja, satellittelefon då. Hur funkar det? Jo, om förutsatt att satelliten fungerar, eller satelliterna som du kan ansluta dig mot, så skickas signalen upp till satelliten och den skickas sedan vidare ner till marken, till en basstation. Och sen går det via ett marknät och in i det vanliga telenätet. Så om det skulle vara ett långvarigt och utbrett strömavbrott så kan det också påverkas. Om du använder amatörradio och relästation så är det sannolikt så att relästationen är ju då en tredje part. Och det förutsätter ju då att den relästationen fungerar som du använder, eller de relästationerna som du har tänkt använda, att de fungerar. Så, det var ju då tvåvägskommunikation. Om vi tänker oss envägskommunikation, det vill säga där vi tittar eller lyssnar. Så det marksända tv-nätet till exempel, där har de ju reservkraft. Så att förutsatt att det finns ett torn som kan sända tv eller radio och att det finns några som tillverkar program och sända, så kommer de förmodligen kunna sända.
Och då är det egentligen upp till dig att ha reservkraft eller kraft för din tv- eller radiomottagare. Och om vi då tittar på kabel-tv till exempel, eller då IP-tv, alltså tv via internet, och även då radio via internet eller streamingtjänster som Spotify eller Apple TV och så vidare. De är alla beroende av internet. Så om inte internet funkar så funkar givetvis inte de funktionerna heller. Men om man nu vill kunna prata med någon annan i närheten, vad kan man göra då? Jo, då kan man ju ha en sån här kommunikationsradio. Antingen kan man ha till exempel en jaktradio som då är på, vi minns att det var 27 eller 31 MHz förr, var vanligt, det kanske är vanligt fortfarande. Annars är det väldigt många radioapparater på 155 MHz numera, jaktradios. Just den här modellen är ju då programmerbar och har samma uteffekt som de andra då, 5 watt. Med en sån här radio handhållen kan man prata, jag har testat just med den här och i ganska svår terräng. 3 kilometer kan man med nöd och näppe höra någon annan. Men egentligen upp till kanske 5 kilometer och sånt där. Och det underlättar ju om man har en lite högre eller bättre anpassad antenn. Och det finns ju även sån här som man då kan vika upp så de blir rätt långa. Och har man en sån här radio eller en fordonsmonterad radio med en fordonsantenn på, så ökar man räckvidden något med ett par kilometer ungefär. Har man då amatörradio med en basantenn så kan man få upp räckvidden till någonstans 15 till 24 kilometer i runda slängar med 5 watt. Men har man amatörradiocert och håller på med sånt så har man förmodligen en starkare sändare, kanske 100 eller 200 watt till och med. Och då kan man ju få väldigt mycket längre räckvidd på sin radio. Allt det beror ju på antenn och terrängförhållanden och liknande. Men man kan prata upp till 100 mil säkert och kanske mer. Ett annat sätt är att man drar egen tråd och använder en fälttelefon till exempel. Och med 2 sådana här telefoner så kan du ansluta då upp till 19 kilometer tråd och det fungerar. Man kan alltså prata på nästan 2 mils avstånd med, så länge, förutsatt att man har tråd och ett par batterier i varje sån här telefon. Och är det så att man vill man ansluta flera stycken sådana här telefoner, då behöver man ha en växel. Den enklaste metoden det är bara 2 telefoner och tråd emellan. Envägskommunikation, om vi tänker oss då använda lite låg teknologi. Så förutsatt att FM-radio sänder så behöver du bara ha en enkel radiomottagare givetvis. Och en sån här tar emot både FM-radio och AM-radio. Och den kan man ju då ladda upp med en vev eller med solcell. Eller ladda ifrån ett eluttag eller en extern powerbank eller en större solpanel till exempel. Man kan också stoppa i vanliga batterier här. Som ett komplement till de laddbara batterierna som sitter i då. Och vill man lyssna på någonting annat än just FM-radio, man kanske vill lyssna på amatörradiosändningar, och då kan man använda en sån här scanner. Och det här är en gammal scanner. Men bara för att visa hur den kan se ut. Och just den här scannern, den kan ta emot mellan 8 och 1300 MHz. Så det är ett ganska brett område. Och för att jämföra då, en sån här kommunikationsradio, på den så kan man ju då ta emot FM-radio. Channel mode.
Men man kan också sända och ta emot på VHF-bandet 136 till 174 MHz och UHF-bandet 400 till 520 MHz. Och det är programmerbart. Så har man några kompisar som har jaktradio till exempel, om man har en sån här, då kan man programmera den här för att kunna kommunicera med jaktradio om det är på 155 MHz då. Men den klarar inte ner till 27 och 31 eller 30 MHz där i krokarna. Om man nu inte har någon som helst teknik som funkar eller man inte har tillgång till det, hur gör man då? Och förr när man inte hade någon mobiltelefon och inget internet, utan man hade bara en fast telefon hemma som satt fast på väggen med sladd eller stod på bänken. Då gick man ju hem till andra. Man knackade på och så frågade man om man fick prata med någon eller om de var hemma. Eller så säger de att nej, men han eller hon är någon annanstans och hälsar på en kompis. Ja, då gick man dit. Och det funkar ju även idag. Det är att har du inte möjlighet att kunna kommunicera, ja, då går man, cyklar eller tar skidorna och tar sig dit helt enkelt. Eller så kan man ju skriva en lapp. Ett meddelande. Det kan du skicka med någon, du kan skicka med posten, du kan skicka med ett bud. Du kan sätta upp det på en anslagstavla om du, så att flera ska se det. Man kan ju också ha en cache eller en hemlig brevlåda ute i terrängen där man hämtar och lämnar meddelanden. Man kan lämna spår i terrängen efter sig om man nu går någonstans. Låt säga att man ska återsamlas hemma och sen visar sig att där går det inte att vara. Och då kanske man ritar en pil på marken eller sprayar en pil på marken i vilken riktning man har gått. Och sen lämnar man spår efter sig som den andra personen eller de andra efterföljande kan följa till exempel. Så skrivna meddelanden eller någonting. Man kan ha ljudsignaler. Man kan ha vissla. Eller man kan ju skrika. Man kan använda megafon. Man kan sända ljud under vatten där ljud färdas mycket längre sträcka än i luft. Man kan ha visuella signaler, till exempel med en lykta eller en ficklampa. Och det här kräver ju att det är fri sikt. Men man kan också ha röksignaler eller flaggsignaler som ett alternativ om det är fri sikt. Men till slut, är det så att man inte har någon som helst möjlighet att kunna kommunicera. Du ser ingen, du kan inte höra någon, du kan inte skicka några meddelanden, du kan inte anropa någon på en radio, det finns ingen telefon, det finns ingen internet. Då är man hänvisad till det man vet. Och det är just att ha förutbestämda mötesplatser till exempel. Så det är bra att komma överens med alla i familjen att om vi kommer ifrån varandra, om det är så att vi inte kan kommunicera med varandra, att vi inte får ta på varandra, då ska vi återsamlas hemma till exempel. Eller på hotellrummet. Eller vid bilen på parkeringen om man är inne i ett köpcentrum. Så, det var en liten översikt av olika sätt att kommunicera i händelse av kris eller katastrof. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Tycker att jag har glömt någonting, skriv gärna det ner i kommentarsfältet. Prenumerera jättegärna på kanalen. Vi ses. Hej! Hallå? Jag kommer. Klart slut.